Hej. Ja, hej. Välkommen hit. Nej, du landade igår. Exakt, det stämmer. Det är igår kväll. Lite för sent för att hinna se semin. Men vi såg recapen i alla fall på hotellrummet. Mm. Och hur känns det att vara här då? Det känns jättemysigt. Det känns fantastiskt kul att vara här. Och också lite skönt att vara i en sån, i ett sånt här forum, men inte vara huvudperson. Utan man kan stå vid sidan om och bara se någon annan göra jobbet. Det är underbart. Ja, och du är här för Benjamin? Ja, absolut. Vi är bara här för Benjamins skull. Det är... Familj. Ja, precis. Hur känns det då? Ja, men jättefint. Alltså, allt stöd från familj och vänner betyder jättemycket. Och att Charlotte kommer hit betyder jättemycket med hennes barn som är mina kusiner. Och, som jag inte får träffa jätteofta liksom, för att man jobbar. Och så, så. Att de kan komma hit till Portugal och stötta mig i arenan. Det är hur fett som helst. Mm. Det är många mil. Men du har ju sett lite då från semin och sådär. Vad tror du om Benjamins chanser? Men jag tror att Benjamin har bra chanser. Och det är, för första är det en bra låt. Han är en trygg och stabil artist som gör att man vet att man kommer inte få några överraskningar att det drar iväg åt något håll. Utan man vet att det här kommer funka. Men sen är det också så att man ser ju hur vindarna blåser lite grann. Och det ser bra till liksom, på alla bettinglister och folk pratar om det. Och det känns liksom som att en Sverige ligger bland de fem bidragen som det pratas om. Och det tycker jag är väldigt positivt. Sen, man har ju aldrig någon aning. Liksom. Tyvärr, det är ju så illa. Men man kan ju ändå känna att jo, det borde faktiskt kunna funka att hålla hela vägen det här. Så vi håller tummarna. Vad är största motståndet, tror du? Jag tror att, om man får säga så, tyvärr så tror jag att den största faran är att det är ett plojnummer som vinner. Och det kan man inte liksom svära sig, eller man kan inte liksom värja sig riktigt mot det. Därför att en sån som Israel då, väldigt, väldigt många tycker ju om det här. Och det är inte min personliga smak. Okay. Men många tycker att det är väldigt bra, förstår man och märker. Och det är ju kanske en risk då att en sån låt kanske liksom sticker. Sen finns det ju andra låtar som, om man tittar på Cypern, som blir lite sådär Beyoncé-kopia. Och det är liksom lite hett och lite vilt och lite crazy liksom och sådär. Och lite grektoner över det nästan. Det känns många också gillar. Mm. Och de kan vara någonting som är de kanske största hoten, kan jag tro. Mm. Vad tänker du kring framförallt det här med plojnummer? Det är ju många som pratar om att det är lite som Charlotte säger. Ja, alltså för mig så, jag tycker ju att de flesta bidragen är väldigt bra. Och de har ju sitt, liksom, de förgyller ju en plats i tävlingen. Säger man så? Ja, absolut. Och det är det jag tycker är fint med den här tävlingen. Att det är så mycket blandade typer av musik. Att det liksom inte bara är popmusik eller bara rockmusik. Utan det får vara utsprätt och liksom all over the place. Och jag kommer med någonting som är väldigt minimalistiskt och inte så här stor refräng. Och nästa nummer går på så har en stor refräng och liksom något helt annat. Så det tycker jag är kul. Och det är därför som det också är väldigt läskigt. För man vet aldrig riktigt vad folk i Europa röstar på. Det som är positivt med sån här som Israel måste jag då säga, det är ju att hon har ju ett budskap. Absolut. Som jag gillar. Det måste jag säga. Att det, ja, verkligen. Mm. Och det känner man en tendens också i år, att det är lite, ganska mycket politiska budskap. Och också lite sådär MeToo-känsla och sådär. Och det är jag för, absolut, och tycker att det är positivt. Ja. Så att det finns, det beror sig på vad man lyssnar på och vad man gillar. Verkligen. Såklart. Nu måste vi avsluta snart. Ja. Men jag antar att, inte för att du behöver, men tips från en som har varit här har kommit. Ja, alltså, jag känner Benjamin är så lugn och trygg i det här. Han har hållit på nu i 2 veckor, så att det är inte så mycket att flika in sig i slutet. Men jag tycker nog att fokusera på att ha roligt. Mm. För det, snart är det ju över. Det går fortare än kvitt. Några timmar bara. Ja, jag vet. Så njut. Det är det bästa råd jag kan ge. Toppen. Tack, Mella. Tack.